hoppar vi in på kanal och bandningen är redan igång. Monty är i och för sig en intressant band, men nej. Jag bannar hellre Jackal. Monty går att hantera. Och Monty är inte ett problem för hans stora rock framför dig. Dessutom brukar folk tendera att välja Jackal när han inte är bannad. Detsamma kan det liksom inte riktigt säga som Monty. Så ska jag bara fixa headsetet lite. Så det hade blivit twisted. Okej. De väljer att banna Fuse. Alltså jag vet att Fuse kan vara irriterande, men ingenstans ser jag att han befinner sig på en sådan problematisk nivå att folk bestämmer sig för att banna honom. Clash, Clash gets the axe. Precis som det ska vara. Echo skulle jag nog vilja banna härnäst, fuck. Vem är det som vill banna Rookie? Alltså, jag kan förstå att folk vill, kan tänka sig att vilja banna Doc. För Doc har liksom det här toxic reputation. Men jag är fortfarande lite förvånad över den där Fuse-bannen. Väldigt förvånad faktiskt. Känns inte överhuvudtaget motiverad. Men vi kör väl mute då. Dinen kommer väl ha en Thatcher, men det kan vi nog hantera. En del av mig överväger om jag inte skulle köra Cade, men då får jag så mycket mindre verktyg att arbeta med. Och dessutom kan jag inte spara någon i reserv om jag skulle känna att det behövs. Jag ska inte ljuga. Det handlar om att jag känner att jag skulle behöva ett hagelgevär faktiskt. Secure the bombs. Då så. Då sätter vi igång. Men nej, du behöver inte. Alltså om man Siege-etikett är verkligen att om det är så att någon barrikaderar upp, vad som uppenbarligen kommer att vara två stycken, så behöver de inte röra den andra. Där verkar någon ha en plan att springa ut. Hoppas jag, därför att annars så. Bra, vi tar en reinforce här bara för att verkar som Mira tänker försöka köra en runout. Det är inte en dålig idé egentligen, men jag tror inte, jag är inte övertygad om att den kommer lyckas. I sådana fall så hoppas jag att Mira har sinnesnärvaro nog att sikta på eventuell Thatcher. Problemet med att ha Mira window här. Jag måste säga att de fick Thatcher. Nej, öppna inte, öppna inte, öppna inte. Alltså herregud, jag skulle hellre skjuta Kavera själv än att låta dem öppna. Det verkar som Mira dessutom fick en bra. Och vi har nästan inte barrikaderat någonting alls här. Vi sätter ner en jammer, vår sista jammer där. Just in case. De plockade Mira. Ja, frågan är bara varför Might är någonstans. Yep. Monty on the ping. Fermite is there as well. Monty's coming in. Setting up a charge. Ah, fuck it. They're smoking. They got Cali. One friendly operator remains.
fan också. You have entered an enemy control area. Leave now. Då. Op 4, last stop standing. Just need to keep him occupied. 15 seconds left. Fires in 10 seconds. Mission failed. Thanks for the call out! Det är verkligen störande när laget inte bemödar sig någonstans att ge callouts. Och vet du vad? Jag börjar ångra att vi inte bannade Monty, men jag antar att det får vara mitt straff. Jag kunde spara C4 också. Den där C4 som jag försökte sätta som en fälla visade sig inte vara någonting värd. Jag var faktiskt lite orolig att den skulle sprängas av Thermite Charger, men det visade sig inte var någon befogad oro i alla fall. Secure the bombs. Secure the wall. Jammer ready to activate. Wall secured. Så, klart. På den punkten. Lite oklart varför de valde att sätta någonting där, men ja, vi kör på det. Bomb location secure. Nej, men jag borde aldrig försökt utmana Monty. Jag borde helt enkelt bara se till att min närvaro var känd helt enkelt och spenderat de sista 20 sekunderna. Jag gjorde fel där, men jag borde ändå fått callouts från mitt lag så att jag visste ungefär vart han var någonstans. När jag inte hörde honom så tänkte jag, fuck it, han måste vara... For my dumping, they are pre-firing. Öppna inte den där, inte... Om du ska öppna den så vänta åtminstone med det. Jag har valt att ha två stycken jammers i reserv. Blitz. Switch. Jammer 2 är nere. Nej, inte öppna. Op 4 found a bomb. You must defend it. Och nu är jag nästan fast här. Dessutom. De har valt en ging. Alltså tack Mira, nu kunde inte jag komma ut utan att antingen spränga den där jävla golvluckan eller bara helt enkelt röra på mig. Förhoppningsvis kan Mira rädda sitt lilla misstag. Friendly, last operator standing. All friendlies were eliminated. Mission failure. Om jag låter bitter så är det bara för att jag är det. Jag tycker att vi borde välja någonting annat nu. Mute spelar uppenbarligen ingen roll. Ja, men då kan vi göra så här Lesion då. Så kan vi väl se om jag fungerar bättre med honom då.
mer kill power skadar aldrig. Secure the bombs. Jag tänker gå upp och ta hand om luckorna i den mån Cav inte redan gjort det. Ah, Cav tog hand om det. Ah, här hade ni ingen barrikaderat, så då ser vi till att göra det. You must protect your bombs from being defused by Op 4. Plockade Cav. Rör vi oss lite försiktigt uppåt dem. On ping. Be advised, Op 4 has located a bomb. Nitro deployed. Vet inte om den där landade rätt eller inte. Där, GU. De åkte på en GU någonstans i alla fall. Top of the stairs. Det står där. A bomb has been located by Op 4. Spela tid, det är det som gäller här. Snyggt, fortsätt så. 15 seconds. 10 seconds left. Fan. 5 seconds remaining. Op 4 eliminated. Mission successful. Så där fick den jäveln. Jag tänker köra Thatcher, sen får vi se om vi får en hard breacher eller inte. Vi rullar, för vi behöver hitta dem. Hoppningsvis så gör vi det också.
Fel håll. Men de är där jag förväntade mig att de skulle vara. Så då parkerar vi helt enkelt den drönare för att kolla efter peakers. Problemet är att just på den här kartan så kan man vara så fruktansvärt förutsägbar. Granat iväg! Two nitro cells has been disabled. Vi råkade... Tredje granat. Rockwire nedkämpad. Men först så kollar vi med drönaren om det finns någonting där som väntar på oss. Jag ska lista göra en frost trap. Två nere. Go for the plant. Diffuser is active, protected at all costs. En av motståndarna disconnectade. Inte Valkyrie, vilket är den som är kvar. Jag insåg precis att jag är exponerad bakifrån, men... Var är Valk då? Inbrytning gick bra. Och jag blev så paranoid när jag ser en helt svart skärm på det där viset. Då så. We need to locate a bomb. De kan vara på samma ställe. Vi leder i kills, men med 10 poäng bort från toppplaceringen. Låt att vi har mindre deaths också för den delen. Nåväl. Ja, de var inte dumma nog att välja samma ställe två gånger efter att vi fullständigt breachat sönder det stället i alla fall. Alltså sailboats är ett intressant spawnställe därför att det är nästan alltid säkert. Men det slutar vara säkert så fort du kommer över liksom tröskeln. Mirror window.
Oh, fan. Igen. Jag vet inte varifrån Mira blev skjuten eftersom jag inte får den informationen. Nej, jag missade fan också. Men det är ändå så frustrerande, därför att det där var verkligen sån där... Fuck it. Alltså för att det där skulle funka ordentligt borde jag egentligen haft ett hagelgevär, inser jag. Jag borde aldrig gjort en inbrytning där. Till att börja med. Nu får jag hoppas att Lil Pew och Mr. Quickie kan kompensera för oss. Dessvärre verkar Fermite lite för. Op 4 eliminated all friendlies. Så hade de en cav kvar. Förhoppningsvis kan vi vända det här och ta rundan. Oavsett vilket är vi dessvärre dömda till overtime. Jag vet inte om det finns så mycket värde i att köra Thatcher, därför att hittills har det inte funnits så mycket att slå ut på den punkten. Någon annan valde Thatcher. Annars är väl jag Hibana då. Jag måste ändå säga att just såna här matcher föredrar jag ändå bättre än matcher som är liksom 4-0 eller 0-4 eller whatever. Matcher där det faktiskt finns lite spänning i fram och tillbaka. Intressant att du skulle välja just den platsen, därför att vi klarade oss faktiskt rätt bra där förra gången. Sen så tror jag att det hade mycket med att göra att min EMP-granat 10 seconds to go. Slog ut 5 seconds. Mycket av deras C4-plants, men... Alltså den här kroniska att jag måste ladda om efter ett avfyrat skott är faktiskt egentligen inte en bra egenskap. Jag har den inte i verkliga livet heller. Jag tror det har att göra med mycket för att... Ja, vi ser till att öppna... Mirror-fönstret. Fan också, var är Thatcher någonstans och varför gör han inte sitt jobb? Lights out. Får man väl ändå fråga. Capcan is injured. We'll drop the diffuser. Eyes on hostiles. Verkar som Valkyler och kör runout. Intressant nog så väntade hon dock inte på mig. Vi sätter en spräng här och ser om vi kan locka dit henne. Vi hoppar... Ant! Nitro! Undrar vad den gjorde där.
four last operators standing. En av four kvar. You have located a bomb. Sätt och spräng. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Tur att jag inte blev nedkastad för luckan där. Ja, nu har vi defense på overtime i alla fall. Så det innebär att vi kommer att ha två defense. Förhoppningsvis, jag vet inte riktigt varför vi fortsätter välja den. Jag väljer fan med castle. Om vi tar som givet att de kommer ta sig in oavsett och vi dessutom redan har en mute, då vill jag sätta castle barricades på fönstren. Desto mer ammunition vi kan förslösa åt folket, desto bättre. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Reloaded. Barricade up. Så där ja. Har vi två av dem där. Okej, ingen har tänkt på att ens försöka reinforcea den här. Varför inte då? Vi fixar det nu i alla fall. Op 4 located a bomb. Protected. Mute, move. Op 4 has located a bomb. Loading mag! Ja, det finns en castle på den. Ah, vänta. Vi sätter en sån. Sådär, nu känner jag mig lite devious. För nu... Ah, jag kanske borde ta en... Så, tack så mycket. Men jag känner mig lite devious med den placeringen därför att... Nu får fienden dessutom se till att sätta lite spräng om de vill... Ja, kom igen! Säg inte att Mute inte ens placerade någonting där. Om han inte gjorde det så kommer jag undra... Vad fan han valde Mute för. Ah, för sent. Jag tänker hänga i trappan här. Skjuta in något vid behov. It's him. Ja, du kan inte skjuta igenom den där, min vän. Bra. Fortsätt så. Så att det inte kameran där, men ja, Capcan har den delen täckt. Keep away from the windows, playtime. Don't duel with Kali, just stay out of her way. Reloading. Va fan då? Ja, vi får kolla om det... 10 seconds to go. One friendly operator remaining. One op 4 remaining. 5 seconds left. Jag springer och hoppas på att de inte har defusen. Yes! The time limit has been reached.
hade inte defusen. Så, vad ska vi välja? Alltså jag hade, det intressanta är att frestelsen att välja fuse är rätt hög. Blackbeard skulle kunna funka. Lion, The Cowboy, Ying. Ying vore i och för sig ett rätt bra val. Sledge skulle jag kunna köra ifall de försöker få någonting. Jag kör Thatcher. Så att om vi har en hard breacher så vet jag i alla fall hur vi ska hantera vederbörande. Och värsta fall så får vi väl köra Castle igen då. Hade jag varit dem hade jag dock basement, they're in the basement. Jag hade precis tänkt att säga det. Hade jag varit dem hade jag varit i källaren. För att det var här som de faktiskt spelade bäst. Och det är intressant nog också här som jag tror att Fuse hade kunnat vara riktigt jäkla destruktiv mot allt de är. Så, då vet jag i alla fall att jag den här gången inte ska gå via entrén. Utan att jag ska den här gången gå någon annanstans. Vi kan faktiskt spawna på floating dock av den anledningen så att jag inte känner mig frestad. Sätter spräng. Tar mig in. Lite längre ifrån än vad jag trodde jag skulle vara, men ja. On ping! Jag hoppas att tydligen så sköt inte Fermite vederbörande, vilket... You have dropped the diffuser. Som sagt, de klarar sig... Nice! Bra jobbat, fortsätt så. Sledge! Break the hatch, Sledge! Use the big hammer. Vill inte ens tänka på hur ny Sledge måste vara till det här spelet, men ja. Det känns som att han borde kunna lite mer om han nu är ranked. Men tydligen inte. Det här kommer gå hela vägen. Jag är rädd. Problemet är att pre-firen kommer inte hjälpa. De, det finns liksom ingen anledning för dem att... typiskt. Hoppa inte ner. Gör inte på det där viset heller, men ja. The diffuser has been recovered. Intressant är att Mira-fönstret inte... Ja. Jag har berett mig på att vi kommer vara tvungna att försvara en enda till, helt enkelt. 10 seconds left. 5 seconds. Nice try. Frågan är nu, Castle för att Castle är bra att ha. Eller Mute, därför att vår förra Mute var fullständigt värdelös. Um,
Just det, vi kan inte välja server room heller, så om vi ändå måste välja security room, då kör jag fan med castle. Får se, vilket skin ska vi placera på den där? Vi tar Tiger Stripe skinnet och så sätter vi ett red dot på den, så... Fan, vi ger en laser också för den delen. Jag menar, varför ska inte den se fabulous ut? Protect the bombs. Gott, gott, gott. Gott, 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 gott. Lite en barricade där då. Down to 10 seconds. Got to clear up window. 5 seconds and counting. Op 4 is located in bomb. Get ready to engage. Det fanns ett fönster här, så vi tar det som sista. Så, klart. Vi glömde bort det fönstret. Vi kan ta det här. Det intressanta med att köra castle just nu, det är att... Snälla, skjut mig inte. Det är till att skjuta dem i bäckenbenen. They're outside the door. De rör sig för fort för att det ska man få vettiga träffar på deras ben. Play time, delay them as much as possible. Blitz is next. Reloading. 45 seconds. Four remaining. Well done, people. Well done. Med 60 poäng så tar vi vår rättmätiga plats. Och det där var nog lite mer spänning än vad jag behövde just nu. Tre till innan vi får veta vårt öde.